Ja, Claes Meijer heter jag då och är ju sån här periodare på olika hobbys. För ett antal år sedan så dök en gammal historia upp som mina föräldrar berättade när jag var barn. Att min mor då hade varit med i Bonneville och kört en Saab på ett hemligt hastighetsrekordförsök då. Så den här bilen är ju byggd som en hyllning till den historien. Sen kan jag inte säga att historien är helt sann då. Men det gav mig ju liksom energin att börja leta efter en Saab. Så det här är en Saab 55, såld 56 som deluxe då. Askkopp i baksätet var ju något man monterade då. Och så var de underhetsbehandlade i original då redan. Så det var ju kanske räddningen för den här bilen. Alltså den har ju otroligt coolt stuk. Men vad har du gjort mer? Berätta, vad har du gjort mer? Förutom då liksom att bara, ska vi säga, stanna upp åldrandet på den, våtslipat bilen. Rosten är ju, det här är ju liksom äkta dekor på den. Så är ju motorn och växellådan renoverad. Motorn då har nyrenoverad vevaxel med motorcykelvevstakar. Amerikanska racingkolvar som är både kortare och lägre då. Och nedfäst cylinderblock och toppen och öppnat upp lite. Och så hembyggd pipa då också i den. Men vad bromsar den till? För det är original, ja, och var 52 eller något sånt där? Ja, 28 hästkrafter hade den här original då. Och nu kanske jag är uppe i 38-40. Men det viktigaste är att det inte är kraft, utan det är att jag har en flamethrower i den faktiskt. Det var ett mål när jag var över 60 då. Så förra bilen jag byggde då hade jag airbags, eftersom jag är lite ung i känslan då. Och nu vart det ju flamethrower den här då. Men det är en hyllning till svensk ingenjörsdesign framförallt, aerodynamiken. Bilen är grym i nedförsbackarna. Bromsarna är kanske inte riktigt lika grymma då, men klart okej. Men nu, det här är ju drag racing kan man säga. Har du testat det konceptet förut med bilen? Nej, det här är första gången jag är här då. Och jag har bara dragit den lite grann på landsväg för att testa, men bilen är ju rätt instabil kan man lugnt säga. Jag har inte ställt in framvagnen speciellt sen jag har sänkt den här. För det är ju torsionsfjädring runt om. Ja. Så jag bara lossat skruvarna kan man säga. Flyttat splinesen ett snäpp fram då för att få ner den. Men nu på vinterdäck så är den ganska hög då. Men å andra sidan ger det ju en bättre utväxling. Ja. Så att allt över 100 är jag jättenöjd med. Hastighetsmätaren går ut vid 120 och det brukar jag nå på asfalt lätt då. Men vilket äventyr. Våga, alltså har du lust att starta så vi får höra på de här racingkolvarna och så? Ja, vi tar en liten start. Ja. Ja, den är ju så snygg inuti alltså. Va? Ja, det är ju en plats, det är ju original inuti. Bara renoverat försiktigt av mig, eller snarare som jag säger stoppad då, åldrandet. Och sen har vi ju, det är ju inte blinkers, det är ju körriktningsvisare som fäller ut sig då. Här har vi ju... Precis som det ska vara. Ja, precis. Så att det är ju treväxlad. Backen ligger där... vad heter ettan ligger normalt, så det gäller att tänka sig för. Ja. Måste se maskinen. Ja, det viktiga är Don, det viktiga är ju navkapslarna naturligtvis, fender skirts, kofångarna borta då, det gäller ju att få den hal för det här eventet då. Men du, det här nu, du antydde ju det här om din, alltså är det så att det ryktas att din mamma kör det där? Ja, jag ska visa, jag har en bok faktiskt här jag skriver. Ja, men här va? Alltså bara grenröret och utkasten för flying throne och sådana här är ju helt otalbart alltså. Så här har vi ju alltså storyn hur Saab gjorde ett hemligt rekordförsök på Bonneville 1955. Okay. Och egentligen skulle Greta Moberg ha kört deras sponsrade kvinnliga förare. Men hon har ju köpt ett sjukhem i Norge så min mamma fick hoppa in lite snabbt då. Och här berättas då storyn. CDON.com Bonneville. Men så det är sant alltså? Ja, det säger jag inte riktigt, men det är så vi fick en godnattsaga berättad för oss när vi var barn. Det var delar av den här storyn då. Men
mig. Men du, då måste jag fråga, har du någon tanke på att ta den här skönheten till Bonneville? Nej, jag är periodare på hobbys. Och det skulle kosta för mycket. Ja. För inskränka på mina andra hobbys helt enkelt. Ja. Men jag är så glad jag får det här och åka runt på svenska träffar. Jag har inte haft en svensk bil tidigare. Jag har gjort några bilar och motorcyklar. Men alla historier man får höra när man kommer ut, de är jag så tacksam för att det finns så mycket svensk känsla ända in här när man kommer med svensk Saab. Och det har varit fantastiskt att möta de människorna faktiskt. Jättekul. Ja, och du har ju gjort ett fantastiskt bygg med, alltså det här är ju så supersnyggt alltså. Ja, tack. Ja, det är, och där är det som sagt, vad trodde du, lite över 30 är den uppe i? Ja, kanske uppe i 38-40 hästar. Ja. Men sen, ja. Fast jag tycker faktiskt... Det är inte det viktiga i det här fallet. Nej. Utan det är, motorn är renoverad, uppskrämd för att funka i dagens trafik. Men framförallt för den ska hålla till nästa generation också. Ja. Det är det viktigaste tycker jag. Men fantastiskt. Och stuket är ju stenhårt alltså. Ja, det är, jag älskar det faktiskt. Jag tänkte säga, jag vill inte säga lycka till. Jag ville bara säga, ha det så himla kul. Och det är väl svårt att inte ha. Ja, det är nog det jag skulle säga. Visst, det är kul. Och tack för din inspiration. Det är så kul att du gör det. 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 Det är så kul att du gör det.